Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning på min kanal. Idag ska vi öppna L'Oreal's. Och vad jag vet så har inte L'Oreal haft en i Sverige before. Och jag är väldigt, väldigt taggad. Jag tror att den här kan bli riktigt bra. Den är inte jättedyr om jag inte missminner mig. Under 1000 spänn, men jag vet inte exakt hur mycket. Jag kommer givetvis att länka den här nedanför så att ni kan handla den om ni är sugna. Men... alltså jag är så taggad, den här verkar så himla nice. Jag har fått den här hemskickade från L'Oreal, men den finns att köpa just nu. Och jag tänker att vi spenderar inte mer tid på det här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag öppnar upp till 100 adventskalendrar i år, alla skönhetsrelaterade. Och it's a lot, I'm just saying. Men nu öppnar vi L'Oreal Paris adventskalender. Det här är lucka nummer 1. Nej. Okej. Okay. Är det? Åh nej. Den är fel. Ser ni? Det här är inte lucka nummer 1. Den är felvänd. Oh no. Är nummer 2 också det? Ja. Ser ni det? Den här är isat åt fel håll. Hehehe. This is not good. Give me one second. Hände, eller den var så isat, det var det som jag gissade. Det här har hänt i andra kalendrar. Det här är lucka nummer 1 och den var liksom isat åt fel håll. Så nu såg jag lite vad som är i, men vi låtsas som att jag inte gjorde det. I'm gonna be so surprised. I den första luckan så är det L'Oreal's Infallible 24 Hour Lipstick. Och det är alltså en färg på ena sidan och ett boosting balm på andra sidan. Det här hade jag sett ifrån L'Oreal tidigare. Det är en väldigt fin färg, det är, ja du, Coral Constant. Jättefin, så det är alltså ett färgat läppbalsam där och ett typ ett gloss. Super exciting, och så lucka nummer 2 då. Nu är den här lite sönder här nu då. Där har vi en full size Super Grip Primer. Det här är alltså en primer i fullstorlek. Det förra är också fullstorlek, det är verkligen lovande. Det här är deras Super Grip Primer Combination to Oily Skin. Jag har testat den här innan tror jag, men jag vet inte varför jag inte tyckte om den. Eller jag har inte använt den så mycket, så att antingen gjorde den ingenting eller så tyckte jag inte om den. Men om jag inte tycker om saker så brukar jag komma ihåg det. Men kul med den full size. Den är ju för oily skin och det är ju inte jag, så det är inte så konstigt att det inte skulle passa mig kanske. 4 har vi här nere, 3 har vi här borta. Låt oss se, här har vi ett lipstick. Vi har fått ett, nu ska vi se här. Ja, ett Color Rich i 303. Oh, that's a nice shade of pink. En ljus rosa, och den här är också i full size. Ska alla luckor den här vara full size, för då blir jag a happy camper. Då kommer den här vara extremt värt att köpa. Jag tänkte faktiskt inte på det nu när jag vände på den. Lucka nummer 4 var ju här borta då. Och där har vi ytterligare ett läppstift. Det här är deras Color Rich Matte i Mocha Cheek 633. Kom igen platten. Släpp. Åh, det här var en så fin färg. Den hade passat perfekt till den här sminkningen. Den här måste jag ha kvar. Oh my god, vad pretty. Jag älskar också förpackningen. Den är i samma förpackning som den andra, men den här är typ som, alltså det är plast, men det känns typ som läder. Alltså den är lite räfflad så där. Super nice. I 4 luckor så är det 3 läppprodukter, men alla är i, eller i 4 luckor är, så i 3 läppprodukter, men alla är i full size, vilket jag gillar. Vi fortsätter med lucka nummer 5. Vi har ett till läppstift, och det är också Color Rich Matte i 346. Okej, det här kan bli, jag måste bara ta bort den här plasten. Det här kan bli ett potentiellt riktigt bra kap för den som vill ha smink. Gud vad fin röd färg. Ser ut som en, luktar precis som L'Oreal's läppstift alltid har gjort. Ser ut som en perfekt neutral röd. Och så är den ju antagligen matt då, eftersom den heter Color Rich Matte. So excited, 4 läppprodukter. Då behöver det nog vara en lipstick lover. I lucka nummer 6 har vi fått Le Blush i 145. Och den heter Rosewood. Det ser ut som att vara en rosa, lite rostigare rosa.
som inte är så skrikig. Oj, jag fastnade i min bakgrund. Men väldigt, väldigt fin. Även den här ser ut att vara i full size. Gud, lyxar till det. L'Oreal. Nu är det väl ett läppstift till då. Ett till matt. Och det här är Paris Cherry. Och de här plastgrejerna. My lord. Nu ska vi se här. Om jag kan få bort den. Åh. Som ett lite mörkare röd. Skulle vara så jävla snyggt nu till hösten. Gud vad kul att det är så mycket full size. För som sagt den här kalendern. Jag tror att det var 799 eller så. Jag tror att det här kan bli en riktigt bra kalender. Gud vad roligt. L'Oreal känns som ett märke som hade kunnat vara total katastrof. Och väldigt bra. Lucka nummer 8. Oh, vi har en hårgrej. Det här är L'Oreal El Vital. Deras Extraordinary Oil. Så det här är alltså en olja för håret. För att ge, antar jag, precis som en annan. Olja, du vet, shine. Och bara, så härligt. Precious blend of 6 flower extracts. En sån här storlek också, det här är 50 ml. Kommer ju hålla forever. För det, man behöver ju så lite olja varje gång. Skoj, skoj, skoj. Oj. I lucka nummer 9 så är det en penna. Och det är en brun penna. Det är deras Le Liner Signature Eyeliner i brunt. Det är alltså gel, uppskruvningsbar gelpenna i brunt, mörkbrunt. Jag säger alltid det när det kommer till kvällpenna och sånt. Why do we always have to have black? Den här är brun och den heter 05 Brown Demin. Jag tror att allt är full size, möjligtvis den här säljs kanske den här storleken. Men möjligtvis att den inte räknas som ett full size. Men alltså det är ju galet. Verkligen. Här har vi nummer 10 till. Och där är det, låt oss se. Den är ju lite bucklig nu eftersom jag har tagit ut den. Där har jag en läpppenna tror jag. Det här är en Color Reach Le Lip Liner i Red Passion. Som säkert passar med det röda läppstiftet. Helt fantastiskt. Den är inplastad så jag tror att jag låter den vara inplastad. Men den är helt röd och det är också en fullstorlek. I love that for us. Wow, did not see this one coming. I lucka nummer 11. Oj, åh. Så har vi fått Lash Paradise Full Size Mascara Primer. Lash Paradise släpptes väl kanske... Gud, jag kommer inte ihåg vilket år som det släpptes nu bara för det. Känns som att förra året, det är nog längre sedan. Jag har ingen tidsuppfattning. Men det här är i alla fall Mascara Primer. Suited for Sensitive Eyes. Jojoba Oil, så säger man inte. Jojoba Oil och Vitamin står det bara. Mascara Primer. Har ni testat Lash Paradise Mascara Primer någon gång? Den där ska jag nog absolut spara. Till min egen, det var lucka nummer 11. Nu är det dags för lucka nummer 12. Och där har vi en Perfect Slim Superliner. Åh, det är en, alltså en eyeliner. En svart flytande eyeliner. Jag känner verkligen nu att jag har sovit lite på L'Oreal eller? Det här är så mycket produkter som inte jag har testat. Borde vi kanske göra ett fullt ansikte och testa L'Oreal kanske? Det står i alla fall att det är en 24 hour eyeliner waterproof intense black. Älskar sådana här typer av pennor också. Gud vad kul! 12, då ska vi ha 13. Ja, här borta kanske. Åh, vi har fått en full size mascara! Vi har fått en Volume Million Lashes. Och det är också en svart mascara. Och den här tror jag är jättepopulär. Den här tycker jag att jag ser väldigt ofta på sociala medier och folk som använder. Så kul. Jag tror att det här har en silikon brush. Jag vill inte bryta den ifall jag tänkte ska, du vet, använda den just nu eller så. Men en svart mascara, gud, det är bara full size i den här. Gillar ni L'Oreal så borde det här vara ett definitivt köp. Sen har vi en stor lucka. 14. Nej! Vad roligt, vi har också fått Lash Paradise mascara. Behövde mascara ligga dagen efter varandra, kanske. Men det här är alltså samma som primern, fast då mascaran. Så himla roligt, den här är också jätte, alltså den är så populär. Och jag gillar den verkligen. Brushen är precis som Better Than Sexy från Too Faced. That's nice! 14, då ska vi ha 15. I 15 så har vi L'Oreal's Shiny Spray, eller Net, som är så populär. Den här luktar inte så gott tycker jag. Men det är en hårspray som är väldigt lätt att borsta ur håret. Jag vet att det är många utav mina makeup-kompisar som har den här i sitt kit för att den är lätt att borsta ut. För att sen typ styla om håret.
Så det är nice, den här är inte full storlek men en riktigt bra storlek, 75 ml. Gud! I did not see this one coming alls hörni. 16 letar jag efter. Där har jag 16. Vi har fått deras plump och sett Brow Artist serum, eller? Det här är alltså ett reinforcing brow serum. Jag visste inte ens att de hade det, transparent. Jag trodde först att det var en bryngelé. Men det är alltså ett brynserum. Jag visste inte att L'Oreal hade det. Gud, jag känner mig så efter på L'Oreal. Ni kanske tänker nu, oh my god, kan hon inte? Men alltså, jag är så taggad nu. Gud! Det här måste vara, det här är den bästa sminkkalendern vi har öppnat hittills. Det är bara så. Jag tycker verkligen det. Det var 16. Då är det här på 17. Och där har vi deras L'Oreal Paris singelskugga. Vi har fått den i extra foil. De här är så skimriga. Så de är som en metallic foil. Jätteintensiv. Och det här är jättefin färg verkligen. Oil eyeshadow. Åh, vad roligt. Gud. 18, där har vi fått den till. Det här är också full size från L'Oreal Elvital Dream Length. Har vi fått deras nya Frizz Killer Serum. Och det är en, vad heter det? Ett värmeskydd upp till 230 grader som man lämnar i håret för att antifrissa håret. De här brukar lukta så gott. Ja, det gjorde den här också. Och jädrans vad gott den lukta. Okej, jag kan säga det nu att den här kalendern borde ni absolut köpa. Speciellt för den här prislappen. Shit. Jag länkar ju den såklart här nere om ni vill använda den. Reklamlänken. Var det där 18? Det var väl 17? Nej, 18. Förlåt, jag letar efter fel. 19. Då har vi en till kohl eyeliner. Vi fick ju en gel eyeliner innan. Oh, och det här är Le Kohl Superliner i svart. Det var väl ändå rimligt när vi fick en annan i brunt. Så känns det ändå roligt att vi också fick en i svart. Åh! Oh, de gjorde den här kalendern jättebra. Jag behöver inte ens öppna resten för att säga att jag tycker att den är bra. Åh, det här är en hudvårdsprodukt. Vilken utav det? Är det Revitalift kanske? Hur ska jag få ut dig härifrån? Men gud! Ah! Våld! Men gud! Ah! Ja! Det var det! Det är Revitalift Laser Renew Day Cream. Och det här är 15 ml. Så aha, det var därför den var så jävla svår att få plats. Den hade asmycket lim på baksidan. Men det är en dagkräm i en halvstorlek, eller 15 ml, det är ändå ganska schysst storlek alltså. Speciellt med tanke på vad som är med i den här kalendern. Lucka nummer 21, här ligger ett blush på sidan. Det är julafton, det ser jag här. Hoppas inte du åker åt fanders nu. Här är det i alla fall en Age Perfect Lip Liner Definition i Pearl Brick. Som ser ut som en mörk orange. Och det här tror jag är från Age Perfect, tror jag är en ganska ny linje. Jag tror de har lanserat en ganska stor Age Perfect linje med foundation eller typ någon typ av CC cream eller lättare foundation och så. Superspännande, alltså den här är så fin, den här orange tonen. Gud vad roligt. Jag tror att jag får ploppa, nej okej. Okay. Kan jag ploppa upp dig på 4 igen? Så låtsas vi att du inte har öppnats. I 22 så har vi en sheet mask och de här är faktiskt jättehärliga. Det här är deras Replumping Mask, som här får man jättemycket fukt av och man får väldigt plumpad hud av den här Anti-Age Ultra Thin Tissue Mask. Sheet Mask, I love you boo. Och i 23 så är det deras Age Perfect Cream Shadow i en jättefin typ så här plum. Opulent Plum heter den här. Jag kan tänka att den ser nästan lite matt ut, eller mattare-ish, inte riktigt skimrig. Så en krämskugga helt enkelt, jättekul. Och sen avslutade vi då med den här som har ramlat ner här. Lucka nummer 24, deras Blush of Paradise, Life is a Peach. Och den här har jag och tycker jättemycket om, den är jättefin. Det är verkligen en true peach som är inte riktigt matt, men den har inget skimmer, den har lite skimmer kanske, men inte glitter liksom. Så väldigt, väldigt fint. Alltså, fick vi med allt eller? Förutom att den här videon började lite dramatiskt, shit happens, hoppas inte alla är så, då vet ni, så är det här ta med fan en av de bästa kalendrarna vi öppnat hittills. Jag tror som sagt att den kostar 799 kronor, värdet på den här måste vara väldigt, väldigt mycket högre än så, för vi har ju så mycket fullstorleksprodukter i den här kalendern. Det är en bra blandning tycker jag, mycket läppprodukter, tacksamt för alla hudtoner liksom. Det är lite grejer typ som blush och sånt som funkar på de flesta färgerna på hudton liksom.
lite primer, lite hår, lite hudvård, mascara i full storlek. Alltså det här är en så bra kalender tycker jag. Om ni är sugna på att ge bort en kalender med smink så är det här ett absolut ett jättebra betyg oavsett ålder på den personen som ska få det. Så jättetrevlig kalender, jättebra jobbat L'Oréal förutom lilla mishappet med att den är lite vänd så att säga. Tack för att ni tittade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag tävlar ut massor av andra kalendrar, Body Shop, Rituals, Look Fantastic i respektive video. Så kika på spellistan, se om du hittar en ny favorit idag. Tack för att ni är här, ha det bra, hejdå!